Parallellogrammens area. Om du nu tittar på den här videon hemma skulle jag gärna vilja att du trycker på paus och plockar fram papper och en sax och penna och linjal. Och sen gör du den här uppgiften som här kommer nu. Ta det där pappret och rita en parallellogram på det. Rita in en höjd. Höjden som du kommer ihåg är hur högt behöver den i tak. Så vinkelrätt så får man den. Klipp ut den här parallellogrammen. Kopiera den i ditt häfte, rita runt konturen att du får en bild av ett likadant. Klipp sen parallellogrammen i två delar så att delarna kan pusslas ihop till en rektangel. Limma in sen den här rektangeln i häftet. Så tryck nu på paus och gör faktiskt det här. Och då kommer det i häftet att se ut så här. Du har bilden av din parallellogram. Sen hade du ditt som har bas och höjd. Sen hade du din pappersparallellogram som du klippte i två delar och pusslade om så att det blev en rektangel. Den här rektangeln har nu också en bas och höjd. Och det är ju samma bas som parallellogrammen hade. Längden är ju lika fast vi har flyttat om delarna. Också höjden är samma. Så det här parallellogrammen och rektangeln har samma bas och samma höjd. Och givetvis samma area. För det att vi pusslar om bitarna ändrar ju inte på area. Och det betyder ju att det hur vi räknar parallellogrammens area är samma som för rektangeln. Basen gånger höjden. Och skriver vi det kort b gånger h, det här som jag kallar för bh-regeln. Så man kanske lättare kommer ihåg det. Orsaken varför jag ville att du faktiskt limmar in den här pappersrektangeln i häfte är att jag vill att du ser att den här sneda sidan som jag kallar det, den blir här inuti och den har ingen betydelse för arean, för den blir där i gömman. Det är ingen skillnad om du lagar den bara lite sned eller om du lagar den mycket sned, så blir den gömd inuti rektangeln. Så det har ingen betydelse, det är bara basen och höjden. Och ett exempel på det här. Här har vi nu en parallellogram. Vi räknar nu rutor och inte centimeter. Vi har en bas som är 5 rutor. En höjd som är 4 rutor. Då blir arean 5 gånger 4, alltså 20. Vill man ha en enhet här så brukar man brukar inte skriva rutor då utan AE som står för areaenheter. Jag brukar ofta lämna bort enheten helt och hållet, men vill man ha en så sätter man det här AE.